Älskling, jag är hungrig. Älskling? Ska vi göra en mat vid dig då? Ja! Är ni med? Vill ni se hur vi gör mat? Okej. Okay. Tänkt följa ett recept på ugnsbakad lax med spenat och soltorkade tomater i en krämig sås. Och receptet har vi hittat på en blogg som heter Sofias kök. Och så där ser ni en bild från receptet. Nu står jag här med den nypepprade och saltade laxen som precis ska få åka in i ugnen. 200 grader, 10-15 minuter va? Blir det bra? Receptet stod det att man skulle ha en gul lök och tre vitlöksklyftor. Men eftersom vi älskar lök så tar vi en stor gul lök och en liten till. Och fyra stora vitlöksklyftor. Riset på att börja koka upp och vi håller på att fräsa löken och laxen i ugnen, så nu väntar vi bara till nästa steg. Och nu lägger vi lite soltorkade tomater innan vi lägger i babyspenaten. Nu lägger vi i babyspenaten.
sked crème bonjour med vitlöks och smak. Två matskeda tomatpuré. Nu är jag mätt. Tyvärr dog vårt batteri i slutet på matlagningen, så tyvärr fick inte vi med allting kanske, men det var inte så svårt att laga heller tycker jag. Lägg gärna till en kommentar här nedanför videon vad ni tyckt om våra skills. Ni får ju inte känna smaken, men jag kan lova att det var gott. Nå ja, hoppas ni tyckte om dagens matvideo. Jag tycker det blev riktigt gott ja, faktiskt. Mm. Jättegott. Disken kvar. 11 räkor av 10 möjliga en del faktiskt. Mm. 9 av 10 från mig skulle jag säga. Mm. Och glöm inte bort att prenumerera på kanalen för fler videos. Och gilla om ni tyckte om den här videon och kommentera vilken video du hellre vill se. Så ses vi nästa gång. Ja, ha det så bra. Hejdå.